och nappa. Jag fattar inte riktigt detta. Varför de inte tar det? De är ju på platsen. De är precis där flötet är. Eller flötet är precis där de är. Men jag får inte någon napp. Jag är faktiskt lite konfunderad här varför jag inte får nappen. Det är något fel jag gör som jag inte kan riktigt lista ut. Jag har prövat att lägga mycket lina på botten. Jag har prövat att fiska precis över botten. Men då är det så mycket små.